Vad som vore intressant är också att ha hur man skapar egna Wikidata-egenskaper. Nu är det ju många på Wikidata-sidan som går in och pekar på institutioners egenskaper. Och så går man dit och gör webbscraping. Har man tur finns det ett API. Va? Men det skulle ju lika gärna kunna vara tvärtom. I brist på att det finns en egen kunskapsdatabas för alla museer och så vidare. Va? Så skulle man kunna säga att det här vill vi skapa och vi kommer underhålla det. Jag försökte ha en sån dialog med Europeana men det hände ingenting. Det är en jätteovana att jobba mellan silos känner jag. Va? Men vi tar som exempel nu. Då. Nu har jag slutat uppdatera Svensk kvinnobiografisk lexikon. Vi har 1400 egenskaper i det. Och vad vi har då det är att vi har gjort notebooks. Och där skulle ju också kunna ingå i det hela. Att man lär sig skapa egenskap och hur man jämför i det hela. Så det här är notebook. Och går vi in och tittar på hur det funkar. Så är det så att här har vi Greta Garbo borta ifrån Svensk kvinnobiografisk lexikon. Så de gör helt rätt. Genom att lägga på JSON så har du en metadata på personen. Vi har haft en dialog med dem att de borde bli bättre på. Det är ju då att här är hennes kontakter. Marit Stiller, att man inte har en textsträng här. Utan det jag tjatar om som heter semantisk operabilitet. Att vi istället säger att det här är Marit Stiller. Samma som Wikidata Marit Stiller. Och Marit Stiller, vilken data har vi här nere va? Och har vi tur här så har jag då gjort så att jag har varit inne och härjat här. Och sagt upp en relation mellan honom, men det har jag nog inte gjort. Att sätta upp en relation mellan honom och Greta Garbo. Men om vi tittar på Greta Garbo så finns ju Greta Garbo i Wikidata då. Och där heter ju hon då Q5413. Hon var väl så fantastisk så att hon bytte namn. Var det inte det? Jo, det heter Greta Gustafsson förut va? Så då har ju vi gjort lite så här fuskisar att vi säger att man kan andra namn. Men vi har ju även hennes namn på väldigt många språk, hoppas jag. Det är en stor post så det tar lite tid. Men det finns, här är det ju samma sak, men jag tror det finns även på, ja vi tar den sen. Jo, där kom det. Så det finns även på Guaconcani och så vidare va. Så det kan ju vara, det är flera hundra språk där. Kantonesiska. Men det som finns här nere det är ju att vi har skapat då, eller jobbar med att initiera och som det funkar är ju då att det här var en jättepost. Och sämsta det börjar spåra ur lite nu för det börjar bli för mycket egenskaper och Greta Garbo tror jag är den person som är mest skriven. Här har vi Alvin i alla fall. Ska se här vad vi kan. Där har vi. Hon heter då Greta Garbo. Då har man då skapat en egenskap. Och det, nu börjar det forsa ut egenskaper. Så det här skapade jag för ett år sedan eller två. Då fick det 4963. Nu tror jag det är dubbelt så många. Så då betyder det att man kan då lägga upp en person som Selma Lagerlöf och så kan man säga att det är samma som Selma Lagerlöf här borta. Och sen vad vi gör då det är att vi har gjort, håll jag slutar med det då, men att man sitter och uppdaterar hur vilken data överensstämmer med det hela. Och ett bra sätt att göra det är om det finns API-er. Riksarkivet har inga API-er mig vetligt. Så det kan man inte göra. Kan man göra så kanske. Och då har jag gjort så att jag har gjort öppen data exempel med Jupiter.
Det borde ju vara någonting man skulle kunna lära ut till alla. Så att vi säger hej Svensk kvinnobiografisk lexikon. Nu har jag haft lite dialog med dem, men det behövs knappt ha, va? Men det vore ju bättre om Svensk kvinnobiografisk lexikon sa att vi lägger in oss i Wikidata-världen. Och att Almi lägger in sig själv i Wikidata-världen och Riksarkivet och så vidare. Eller ännu bättre att man skapar en egen Wikidata där bara man själva upphåller redare. För en anledning att jag slutar uppdatera nu att det är någon som tycker att vi ska inte ha externa länkar i Wikipedia, va? Det är ju, jag vet inte, det är den som är uthålligast som vinner i Wikivärlden. Det finns liksom ingen akademisk tanke och inget så vidare. Så det är bättre kanske att göra sin egen kopia. Vi har visat att det funkar nu då. Så det man gör i en sån här värld, det är att för att se om vi stämmer överens, det är att vi kör igenom ett skript. Så börjar vi här, så är det lite, först lite text och sen jämför vi hur mycket som finns från Svensk filmografisk. Sen så kör vi då programmet, och programmet gör så att den går och hämtar alla personer i Wikidata som har 4963, som är en människa. Jag hade en tanke att vi skulle börja lägga in institutioner och så vidare. Så om Svensk kvinnobiografisk knöt massa kvinnor till Konstfack, så skulle vi ha deras Konstfacks-ID hos oss. Men det där har inte riktigt landat. Så var därför jag lägger på Q5. Då säger man att det är människa. Och då säger jag hämta allting som har 4963. Och då kör jag den, och då kan vi se att den tänker, tror jag. Och då är det en sparkelfråga. Så det här borde man ju gå igenom då, hur det funkar. Och då har den gjort det, och sen så kör vi den där, trodde jag, vi kör den. Och då kan vi se att det är 1902 kopplingar nu i Wikidata. Sen går vi, så gör vi samma sak, att vi går och hämtar den här ifrån den här stället, och det är alltså språkbanken som har Svensk kvinnobiografisk lexikon. Så nu kör jag igenom den och hämtar alla dessa kvinnor som finns idag. Och där, det här funkar jättebra. Så när det är färdigt hämtat, då visar vi upp de här fälten från dem, trodde jag. Där gör vi det. Och då kan vi se att det är 1945 kvinnor. Och då kan man ju då se att eftersom vi har slutat uppdatera nu då, så är det 43 stycken som diffar. Och sen så går vi ut och tittar på det hela och kan se vilka som har, här är statistiken då, vilka författare de har. Och här är det också sån här grej som inte är riktigt mogen, att de använder textsträngar. Maria Sjöberg finns ju hos oss i Wikidata, finns ju i VIA, finns ju i Orchid. Här skulle jag ju vilja se att alla som skriver i Svensk kvinnobiografisk lexikon har ett Orchid-nummer. Ska man vara lite cynisk, så är det mycket äldre akademiska kvinnor som är kända som har gjort det här. Och de kommer ju själva säkert att bli upphov till en artikel om Svensk kvinnobiografisk lexikon fortsätter. Så det är ju lika bra att identifiera dem med ett unikt ID, så man ser vilka verk de har gjort, va? Men jag vet inte vem som driver det hela, tyvärr. Och så kan vi se lite mer statistik, och det här är ju det som är så fint då, att hur många de producerar. Och tar vi ut det och jag kör nästa, så får jag ut det i text. Så att i mars nu, som är en dag gammalt, så har de gjort 2. I februari gjorde de 112. Och så vidare och så vidare, va. Så då kan man alltså köra igenom det här, få en difflista som jag har gjort. Och så kan man då liksom uppdatera Wikidata med sin institution. Då kräver det att man har en egenskap, att man kan lite Python, att man har något sätt att göra något vettigt med ett API eller någonting, va. Jag har försökt föra den dialogen med Riksarkivet, men jag tror inte de förstår frågan. Det är liksom domänexperter som inte kan det hela, va. Tyvärr. Och det snygga här, vi ser ju då till exempel
Vi har ju koll på vilka svensk biografiskt lexikon. De lägger ju bara ut något varannat år. Typ. Och de har 7% kvinnor. Vi kan se vilken överlapp det finns mellan... att det finns 15-70 kvinnor nu. Och båda har skrivit om 376. SPL om 151. Medan 15-70 är enbart det hela. Så här om vi kör ner till den där så blir det sista. Innan vi slutar uppdatera. Va? Så det här är ju... Och sen så vad jag har gjort här. Och jag har gjort lite specialfix då. Det är lite överkurs då. Att jag tar och tar ut de som är enbart i wiki-världen. Här kommer de. Så jag har gjort en QS. Och det är alltså en länk som skapar quick statement utifrån det hela. Och här skulle man kunna göra så att man skulle kunna köra maskin rakt in i Wikidata. Om man till exempel när man skapar sin egen post skriver att det här är samma som. För det snygga är ju, tycker jag, är ju när man börjar verifiera data. Att man har samma eller skillnad och så vidare. Så det här är mitt förslag, att man lär folk, institutioner själva, att skapa egenskaper. Europeana funkar ju inte tyvärr. För där är det textsträngar som åker fram och tillbaka. Nu gör man väl något EVS-projekt här. Jag körde igenom 160 000 på en vecka eller två och såg att det var fel. Och nu ska man då trycka ner något nytt, har jag hört. Men det har inte kommit något. Och jag tvivlar att man kan rensa upp i den röra som finns där. Det är 55 miljoner grejer och då ska alla vara med. Och det måste finnas ett mer commitment för att det ska funka. Jag tror att man får skippa de som inte klarar av det och så bygga nytt. Alla kan inte vara med och leka, är min tro. Over and out.